Hej, det här är Anja Witwicka från Shine Through Art. Låt mig berätta för dig om intuitivt målerikursen. 3 dagar. Det är så här, intuitivt måleri är den mest fantastiska skaparresa som jag någonsin själv har varit på. Och jag ser fram emot så mycket att få dela med mig av den till dig. Den här kursen handlar om hela den här glädjefyllda, underbara resan in i skaparflödet och skaparglädjen som det intuitiva måleriet har. Därför att vi startar med leken, lusten, utforskandet. Du behöver inte känna att du är duktig på att teckna, att du är duktig på att avbilda. Det handlar inte om att du behöver liksom få till det här att det ska se ut på ett särskilt vis. Utan vi jobbar först och främst in i bara lusten att skapa. Så dag 1 handlar om att möta den vita duken, det vita pappret. Hur sätter vi igång? En bakgrund, lek, utforskande med dina favoritfärger. Du får impulser och intryck av mig hur du kan sätta igång ett mönster, en teknik, en metod som får färgerna att leva där på bakgrunden och får dem att liksom upplevas som att det händer saker som du kan utforska och ha glädje av. Dag nummer 2, då tar vi de här bakgrunderna, du kanske har skapat en eller flera under gårdagen. Så tar vi dem och så bjuder vi in motivet. Det finns många sätt att bjuda in motivet. Ett är att vi tittar på vad som kommer ur bakgrunden, vad vi ser i den bakgrund vi har skapat. En annan är att vi har en idé, en tanke som vi applicerar på bakgrunden. Och du kommer få olika hintar, tips och metoder av mig hur vi plockar fram bakgrunderna, motiven. Hur du får fram någonting som känns rätt för dig i din inre symbolik, att det är rätt och riktigt för dig. Inte så att jag säger vilket motiv du ska hitta, utan liksom jag hjälper dig att hitta impulser så att du kan finna fram dina egna motiv och figurer och vad det nu är för någonting, objekt som du vill skapa i den här bakgrunderna. Och dag nummer 3, då ska vi knyta ihop säcken. Vi har alltså våra bakgrunder, vi har fört in våra motiv och nu, hur får vi det här färdigt? Det finns alltså en rad olika verktyg som gör att vi vet att en målning garanterat kommer kunna upplevas som klar. Och de här får du av mig. Det kommer vara sätt att titta på det vi har skapat, vi tittar på kompositioner, på hur du använder ljus och mörker, på olika saker som gör att liksom en målning upplevs som färdig för att det finns tillräckligt mycket att titta på. Det är tillräckligt väl berättat i det här sättet av tvådimensionell duk eller papper. Som faktiskt upplevs som någonting som är färdigt och klart. Så det här är som 3-stegsmodell, bakgrund, motiv, färdig målning. Som tar dig egentligen från känslan till mer form, lite mer tanke, intellekt. Och till det här, okej, jag ska vara nöjd med det som jag har gjort. Det ska se bra ut, det ska funka liksom. Så det här är en underbar resa genom det intuitiva måleriet som jag jättegärna vill dela med mig till dig av. Och jag hoppas vi ses på kursen. Ha det så bra.